nu när Loreen har satt en annan prägel på det så känns det liksom shit. Nu vill jag vara med typ. Men nej, inte den här låten, den fick jag och jag föll för den direkt. Den är väl lite mäktig, eller mycket mäktig. Mystisk, dramatisk. Vi ska ladda med mycket träning och hårt slit. Du är ju jättecoolt klädd idag med dina axlar. Hur kommer du se ut på scen tror du? Nej men lite i stil med detta kanske. Liksom finns en tanke där bakom. Det passar med låten kanske. Ja. Yeah.